God morgon. Idag är det tisdag. Och idag så är jag uppe jättetidigt. Anledningen till att jag är uppe så tidigt som jag är för att vi ska till Lund. Vi ska på sån här, jag tror att det är någon mässa. Typ, det är någonting på Lunds universitet i alla fall. Så har de massa såna här typ föreläsningar och sånt här man kan gå på, typ om hur det är att plugga i Lund och de olika, vad heter de, olika programmen man kan gå, utbildningarna de har. Så ja, det ska vi på idag. Och den är en anledning till att jag följer med är för att vi ska fejka på något coolt ställe. Så här fint är det på mitt sminkbord just nu. Men jag har gjort frukost, det jag alltid äter. Yoghurt, fast sojgurt. Med müsli. Från Ortakram tror jag att den kommer från. Sen banan. Sen så har jag ett glas vatten. Och ett gammalt glas vatten. Den jag ska ha nu. Och här är min nya mascara. Som jag inte vet om jag gillar än. För att den är helt jävla galen. Alltså jag typ försökte locka håret med en sån här, jag hade en sån hårband innan och så tar man så håret och typ lindar det så. Men mitt hår ser ut precis som det gör när jag låter det lufttorka. Så det var ju jävligt onödigt och plus att mitt hår var blött. Jag fönade igår och det var typ nästan helt torrt när jag gjorde det. För att jag vet att mitt hår torkar sörligt, men det var blött. Alltså det är 4 minus utomhus. Det är så jävla kallt. Jag orkar inte. Igår så körde jag och mamma och pappa till Maxi. Och typ vi hade bytt vinterdäck så att vi pumpade däcken och sånt skit. Och typ jag var ute i en sekund och då var det 2 minus och jag dog. Så jag är inte så jättetaggad på att gå ut. Och det är säkert ännu kallare i Lund. För det är det typ alltid. För det ligger längre upp än vad Trelleborg gör. Pasta, hamburgare, mexikansk, krav, sallad, allt. De har allt. Nu är vi på väg till en annan förlösning. Japp. Det är kallt. Kolla vad jag fick hem i posten. Jag beställde här för några dagar sedan från Beauty Bay. En ny Deep Brow Pomade från Anastasia. Och den här borsten, eller ja, borsten till ögonbrynen som har en sån här smal på ena sidan och sen en sån här borste på den andra. Så just nu så ligger jag så här på The Walking Dead. Så vi kom hem ganska tidigt från Lund. För att typ egentligen så var ingen av oss typ intresserade av att lyssna på någon av föreläsningarna. Så vi åkte hem nu ganska tidigt. Och ja, vid 4 så har jag studentkommittémöte. Så det ska jag gå på. Sen vet jag inte, jag kanske ska övningsköra ikväll. Kolla som det snövar. Det är helt jävla vitt. Hemskt. Så nu så är jag hemma från skolan. Det är jättetitt. Alltså igår, vi slutade typ 10. Idag, klockan är... ja, 12 någonting. Jag har egentligen gymnasiearbete. Men jag kan ju inte göra mitt gymnasiearbete i skolan. Så jag ska göra det nu här hemma. Kolla, kolla. Så nu har jag fixat att jag ska fota. Och jag använder den här platsen. Där ligger en liten bit av en ananas. Så jag ska bara sätta upp det fint. Så ska jag fota det. Så, nu var det färdigt. Nu är jag 2 stycken. Men ja, jag ska lägga in bilderna på min dator. Och så ska jag dricka den här för att jag är lite hungrig också. Idag så är det fredag. Oh, det är så jävla kallt, jag typ avlider. Men idag så har jag körlektion alldeles strax. Typ. En halvtimme. Efter det ska jag hem, fixa mig, sen kommer mamma hem, sen ska vi åka till Malmö. Och sen ska jag tatuera mig idag. Mamma kommer snart hem.
Och sen vid typ 9:10 så ska vi ta tåget. Va? 10:01 ska vi ta tåget till Malmö. Oj, Sigge, vad gör du? Jag ska bara äta lunch nu. Se på The Walking Dead som vanligt. Här är tatueringsstudion jag tatuerar mig på. För er som undrar. I Malmö. Nu så ska vi shoppa. Nu ska vi in på Astrid Apornas butik. Veganmat. Bara dig så tror jag. Ja. Kolla så många tofusorter. Men slåst. Nu så har vi varit på Astrid Aporna. Och den affären har vi skulle att besöka typ 1000 gånger innan. Men vi har aldrig gjort det. Nu så ska vi ta oss till Mobilia. Vi ska gå dit. Så detta köpte vi på Astrid Aporna. Mozzarella. De här smakerna på det här chokladet. Tofu. Och salami. Nu ska jag prova salamin som vi köpte. Den var god. Oh jävlar, tappade ner smaken. Den smakar lite paprika. Jag glömde visa tatueringen så det tänkte jag göra nu. Här är den. Jag vet inte om det syns så bra. Där är ju plast och blod på den. Och vi ser på vem är mest. Så idag så har jag en riktig jävla fin frukost. Lingongrova med skinkan. Köpte igår. Och sen en med mozzarella och tomat. Sen så har jag yoghurt med müsli här. Och te. Vatten. Mina vitaminer. Jag vet inte hur jag ska orka allt det här. Det tänkte inte jag på när jag gjorde det. Nu. Alltså jag ser ju döende ut. Det är kanske så. Men nu ska vi ut och övningsköra. Alltså mamma sitter ena uppe i taket. För hissa ner till 5-35 gånger. Och jag får köra ut härifrån nu. Innan har jag inte fått dig. Hallå. Så just nu så kan jag backa ut genom vår mur. Som är så här smal. Så jag vill ha pro. Idag så är det söndag. Jag har inte filmat någonting idag. För att jag har varit hos farmor och farfar. Så ja. Men ja, jag tänkte bara avsluta denna vloggen. Så ja, jag hoppas att ni har tyckt om den. Och jag vet inte helt om jag kommer filma nästa vecka. För typ det enda roliga som jag ska göra den veckan är på fredagen. För då har vi nedräkningsfest och då kommer jag ändå inte filma. För typ, jag vill ha kul och inte behöva tänka på att jag ska filma någonting. Så ja, jag vet inte riktigt hur det blir. Men ja, det var denna veckan i alla fall. Och som sagt, jag hoppas att ni har tyckt om videon. Och så ses vi i nästa. Hejdå!